Ska vi se hur mycket jag väger. Oj. Nej, jag har inte gått ner. Åh. Så, hallå där. Här är jag, Emma, igen. Och idag är det den 20 idag. 20 augusti. Och klockan är 8:26. Varför började vloggen så konstigt? Jo, för att jag hade inte fört över gårdagens videosatt i datan, så jag fick sätta mig vid datorn och hålla på med det. Under tiden så blev jag skitnödig, plus att min mens beräknade komma idag. Jag kände bara, är det fan bäst att jag går på toa nu än att jag sitter här och tjöter och så bam, så börjar mensen komma typ. Men kom mensen? Nej. What is going on? Men ibland så känner jag att den håller på att bråka med mig lite grann. Jag fick faktiskt rosa flytningar igår, så jag trodde definitivt att den skulle komma nu på morgonen. Men den gjorde inte det. Det är fortsatt rosa flytningar. Jag vet inte vad den håller på med. Idag blir det en vlogg som vanligt. Torsdag. Hämtade den igår. Jag lagade maten som jag sa att jag skulle göra. Dock så kollade jag inte Modern Family, utan jag satte mig och började klippa min mukbang. Men när jag hade ätit upp maten och så gick jag och la mig och vek klart tvätten. Jag somnade kanske vid 10:30 igår skulle jag tippa på. Och jag vaknade inte förrän 7:30 idag. Damn. Så jag är så bra alltså. Så nu tänker jag ta någonting och käka till frulle. Inte för att jag har så mycket, jag måste gå till affären. Men jag har mjölk hemma som jag köpte från Matsmart, som jag som sagt bara tyckte smakade lite skumt. Men jag tänker om jag ska testa igen iskaffe. Och så tar man ju liksom kaffe och socker. Så hoppas vi att den bismaken kanske försvinner. Försvinner den inte ens när jag gör iskaffe, så lutar det nog ganska mycket åt att jag kanske slänger den mjölken faktiskt. Sedan så tänker jag också, jag har ju cashewnötter kvar från igår, jag har inte käkat några sådana sen hotellet. Tänker att jag ska käka några sådana till frulle. Ska vi käka extra många sådana om iskaffet smakar skit? Men sedan, och under tiden då när jag käkar detta, så ska jag klippa mukbangen, och när mukbangen är klar så kommer ju få lite tid över, medan den liksom sparar sig på datan. Så då kan det faktiskt hända att jag går till affären under den tiden. För än så länge så är det rätt så soligt ute. Men det finns risk för regn idag, så att. Och plus att jag tycker det är skönare att vara på affären tidigt på morgonen. Så att det är lika bra att dra efter frullen, tänker jag. Ja, men det är väl planerna just nu. Alltså under hela dagen så kommer det basically bli att jag klipper videos. Sen så går jag iväg och städar under den tiden då videosen svarat. Så det kanske inte kommer att bli mega många uppdateringar idag, okej? Okay? Så här har jag kaffet och mina cashewnötter. Men jag har inte smakat på kaffet, ska vi se hur det blev. Nej, det kommer inte fram någon stark konstig bysmak. Så att jag tror jag kommer kunna dricka hela den här kaffen. Och den var god, så att det känns jättebra. Och så ska jag som sagt vara käka nötterna. Jag tror att det blir en helt okej frulle. Kolla på min nya blomma. Jag köpte en ananas på Ikea. Men den kommer aldrig bli ätmogen, det står det. Men jag tyckte ändå att det kunde vara kul att ha en ananas i fönstret. För de som går förbi. I alla fall, jag är redo att gå till affären nu. Druckit upp kaffe, käkat några nötter. Känner mig rätt så mätt i magen. Tvättat ansiktet så nu, men jag har inte borstat tänderna. Men det är för, som sagt, för jag drack nyligen iskaffet, så jag vill låta mina tänder vila lite. Videomukbangvideon håller på att spara sig på datan. Ungefär en kvart kvar på den, så när jag kommer tillbaka från affären så är datan redo för att jag ska klippa en ny video helt enkelt. Men när jag kommer hem så ska jag visa vad jag har köpt. Jag hoppas på att hitta lite smått och gott i typ, alltså, till nedsänkt pris. Hittar jag ingenting, vilket aldrig har hänt. Men skulle det hända så får vi se vad jag köper. Kommer ta med lite pantburkar till affären nu. Har nog inte pantat på över ett halvår. Men jag har inte köpt så mycket. Jag köper inte så mycket som har pant på sig helt enkelt. Men nu har kassen äntligen blivit någorlunda full. Så jag känner att det är väl typ 15 spänn värt med pantburkar ännu. Så jag ska gå och panta i affären nu. Ska jag gå med lite sopor också. By the way, just det. Jag kände mig typ pyttelite kissnödig. Så jag kände bara,
Egentligen så hade jag kunnat skita i och kissa eftersom att jag bara ska gå till affären. Jag bor ganska nära. Men samtidigt så kände jag att, vad är min mens någonstans? Jag kände att fan nej, jag tänker försöka gå på toa nu. Så jag satte mig ner. Och så pressade jag lite granna. Så här bara, inte extrem, men jag kryssade lite granna. Och bang, bung, där kom mensen. Den låg bara och gömde sig någonstans där uppe i, vad säger man, livmodern eller slida, jag vet inte. Jag fick fan pressa ut den. Så kom den. Men nu drar jag till affären då. Vad är klockan nu? Vad har jag sagt det? Vi kan få en bild. Halv tio är det nu. Så nu är klockan 10 och jag är hemma från affären. Det här är det jag köpte. By the way, jag skänkte min pant som jag tog med mig. Men jag vill inte fokusera. Hej, trevligt. Ja. Jag tror ni får tum. I alla fall. Här var det jag köpte. Hittade inget frukt och grönt på nedsänkt pris. Jag kom till köttet. Hittade den här på nedsänkt pris. Så jag tänker att. Och jag kände bara, vad ska jag få tillbehör? Ska man vara lite nyttig, så jag gick tillbaka och köpte en stor påse med sallad. För jag vet att jag gjorde det för 2 veckor sedan. Käkade fläsk. Alltså fläsk och sallad och så. Så jag tyckte det var gott. Köpte sån här bearnaisesås. Det var på extra pris 20 spänn den här veckan. För att göra det hela lite onyttigt ändå. Sen så köpte jag yoghurt. Jag menar, jag har cashewnötter och jag har havregryn och jag har chiafrön och linfrön. Och det tycker jag är gott att äta i kombination. Den har svullnat upp lite så att jag känner att den här måste in i kylen. Den här, bara helt random, var också på nedsänkt pris. Har aldrig smakat den tidigare. Och så spontant så jag använder sånt här väldigt mycket varje dag, så att och det är nästan slut här hemma, så jag passade på att köpa 2 stycken för det var 2 för 25. Och sen när jag kom hem då såg jag, hittade jag den här i brevlådan, så att den här ska jag kolla igenom lite nu också, för jag älskar att kolla igenom. Fan vad höstigt det hela har blivit helt plötsligt, hallå. Ja. Whatever. Ska jag kolla igenom den här lite grann. Och nu ska jag också sätta mig vid datan sen och börja klippa en ny video. Så att vi hörs nog när det är dags för mig att ta någonting och käka. Nej, men så här hade jag kunnat tänka mig att bo. Bara ett litet hus eller en liten stuga nära vattnet. Ha en liten brygga. Hade velat ha en båt också. Bara kunna åka ut och fånga lite fisk och åka tillbaka. Och bara chilla och sola. Nej, men alltså bara höra naturen helt enkelt. Som sagt, jag kan tycka det är jobbigt att bo här. Bland annat för att jag hör mina grannar där uppe så himla tydligt. Alltså jag menar, jag hör dem gå på toa. Öppna sin garderob. Alltså när de kommer in och ut. Alltså allting. Och det är någonting jag faktiskt uppskattar nu när jag har bott på hotell. Över, jag har bara insett liksom när jag bara suttit och klippt. Eller alltså bara legat och bara insett att fan vad tyst det är. För att jag tycker det är mycket tystare på hotell och jag bara känner fan vad gött detta är. Tänk om man hade bott någonstans. Det enda man liksom kunde höra på hotell var eventuellt kanske lite trafik där ute och whatever. Men det är någonting jag kan leva med. Nej men så här. Jag tror jag hade varit lycklig. Jag bara älskar utsikten. Sån här utsikt också, vattnet. Nej, det här hade varit jättemysigt. Och så typ drar man iväg en gång i veckan och typ storhandlar. Nej. Random, jag bara älskar ICAs såna här mattidningar för att de liksom lägger ett recept och så visar de maten vid sidan av, på majoriteten av deras recept i alla fall, så man liksom ser vad det är man ska göra. Jag fick en tidning från Hemköp den här månaden också för några dagar sedan, men då, alltså då skriver de recepterna för sig och så ligger inte maten bredvid. Det kan hända att vissa, alltså matgrejer har inte ens en bild. Jag tycker det är jätteoinspirerande, eller alltså är det bara jag som är så jävla tråkig? Jag vill ha en bild på mat när jag ska laga, för det gör mig mer intresserad. Ser det gott ut? Jag tycker det är också enklare att man får en bild av hur maten kommer se ut i slutändan. Förstår ni? Nej, så att det här tycker jag är mer inspirerande än Hemköps tidning. I alla fall den här månaden. Så nu är klockan 13.21. Och jag börjar bli hungrig. Suttit och klippt en massa videos här och uppdaterat lite på OnlyFans och laddat upp en ny video på min Emilias YouTube-kanal. Oj, var nästan en rapugge där. Jag vet inte om jag hör att det är någon som klipper gräset där ute vid köket. Och då vill inte jag gå in i köket och laga mat. Det är mega stökigt i mitt kök. Jag vill inte att de ska se människan som bor i det stökiga området. Men
Jag tänker att jag ska gå och göra mat nu. Då ska jag steka upp en kotlett. Och sen dela kotletten i små bitar. Och blanda det med sallad och beasåsen. Ja, så får vi se resultatet helt enkelt. Just det, by the way. Jag har druckit en sån här nu. Medan jag har suttit och klippt. Men annars har jag inte käkat någonting. Så det är dags att göra det nu. Så här har vi min mat. Så att det är salladen jag köpte. Och så stekte jag upp en sån fläskkotlett med ben på. Så jag bara klippte bort benet och så fettet. Och så skar jag ner det, eller klippte ner det i mindre bitar. Och så kan jag säga att det är gurka där också. Jag hade en gurka i kylen kvar från Emilius vecka. Så jag kände bara, det var en väldigt liten gurka. Så jag tog en tredjedel av den gurkan nu. Så jag tänker att jag tar de två andra tredjedelarna till när jag gör den här måltiden igen. För att jag har ju två fläskkotletter kvar. Och sedan så körde jag på med benäsen då. Så att det här tror jag kommer smaka gott. Och till detta så dricker jag lite saft som jag köpte från Matsmart. Och så ska jag sitta och klippa vloggen från igår. Så nu är klockan 17 tror jag den är. 17:02. Och hallå, oh my god, jag är äntligen klar med att klippa videosar. Oh my god, den enda videon jag har kvar nu är den här videon och den här är jag inte ens klar med. Men jag tror jag kommer avsluta vid 7-8 någon gång och klippa den här videon då helt enkelt så att den är färdig tills imorgon. Så att när jag startar vloggen imorgon så har jag inga videosar att klippa helt enkelt. Så jäkla gött att komma ifrån det träsket alltså, för att det träsket har jag varit fast i hela förra veckan som jag var själv och hela den här veckan då fram till torsdag nu då. Känns så gött att få bort det från axlarna, så nu ska jag bara fokusera på ja, mina rutiner här hemma helt enkelt och att vlogga. Så att jag satt upp håret nu, ni kanske undrar varför. Jo, för att nu är det dags att träna. Vilket jag nog inte har gjort på typ 2 månader. Jag tänker att jag ska köra det här träningspasset. Har gjort det flera gånger tidigare. Och det är ett kort träningspass. Men hej, bättre än inget. Det är ett ganska intensivt pass. Så att vi kör igång med det. Och yes, jag kommer ha på mig klänningen. Jag orkar inte byta om för detta, okej?
Så hur var det där? Mina trosor har helt åkt in i min röv alltså. Hur var det där? Det var inte så jobbigt som jag trodde att det skulle vara. Visst, det var bara 3 minuter, men jag trodde ändå att jag skulle känna av det lite mer. Visst, jag blev lite varm och så, men jag trodde jag skulle tycka det var skulle vara jobbigare, okej? Men det känns igång. Gött att vara igång med träningen och förhoppningsvis resten av veckan så kommer det bli ännu mer träning, okej? Så vad händer nu? Nu vill jag komma in på min rutinbana igen. Och jag har för mig att min rutin brukar vara äta, träna, tv-spel, städa. Så det är det jag tänker göra. Jag vill spela tv-spel. Låt mig unna mig lite egen tid här. Att nu blir jag rädd att det kommer bli tv-spel resten av vloggen. Så att den enda uppdateringen ni kommer få är typ att ja, nu sitter jag fortfarande och spelar, men det är dags att avsluta vloggen här nu. Whatever det får bli, så jag har verkligen inte lust att städa. Jag har ändå städat en del idag. Jag har kört en disk. Plockat undan här inne. Plockat undan, vad heter det? Min säng. Jag har plockat undan i badrummet. Så att det enda badrummet hade behövt göras nu är att liksom tvätta alla ytor. Så här har jag gått runt och plockat lägenhet, men det är fortfarande väldigt stökigt, okej? Men jag orkar inte städa nu, okej? Nej, jag vill inte. Jag vill köra de här rutinerna nu. Så det blir tv-spel. Vilket tv-spel ska jag spela då? Jag har ju spelat väldigt mycket Assassin's Creed. De senaste vloggarna, hemmavloggarna som jag har haft. Men det var 2 månader sedan jag spelade det. Är jag verkligen redo att hoppa in i det? Jag får med att det tog väldigt lång tid med att levela upp och så. Nej, jag är lite sugen på att spela någonting helt annat faktiskt. Jag vet inte varför, men jag är lite sugen på att spela Detroit Become Human. Det här spelet. Jag undrar om inte detta spel. Jag spelade det tidigare i år, jag har spelat det på min YouTube. Jag undrar om inte det här är det spelet som fick mig att känna liksom. Det fick mig att känna mest känslor av alla spel jag har spelat, tror jag. Så nej, det här var ett jättestarkt spel, ett riktigt jäkla bra spel, så jag rekommenderar alla spelare. Men det som jag är sugen på att spela igen är att det spelet utformar sig på ett sätt där jag får välja vägen. Alltså jag får välja hur spelet kommer att bli. Och det finns så många vägar som inte jag har tagit, och det finns flera trophies som jag inte har vunnit då tack vare, eller ja, för att jag inte har valt de vägarna helt enkelt. Så att jag känner mig lite sugen på spela detta nu. Jag vann en trophy. Oj, den var lite väl insommat på mig här. Ta det lugnt. Vad fan? Alltså när började jag spela? Över 2 timmar sen. Hur kan tiden gå så snabbt? I don't understand. Sänger av musiken lite. Nej, men jag har somnat ut lite grann med OnlyFans. Men inte extremt mycket. Jag kanske har somnat ut. Eller jo, jag har nog somnat ut en halvtimme sammanlagt. Men ja, hur kändes det att spela det här spelet igen? Alltså i början så är det inte så mycket man kan göra för att göra så att det blir en annan handling i spelet, utan de vill att man ska lära sig spelets funktioner och sådär, så att det mesta kan inte jag liksom vara med och bidra med så himla mycket. Men jag har lyckats göra några andra val än vad jag gjorde förra gången, men vissa val har jag råkat göra de samma i princip. Men nu vann jag en trofé i alla fall, så att man kan ändå se det som att det har varit någon mening med att spela det här spelet hittills. Även om jag fortsätter spela det här och jag varvar det igen, så har jag som sagt bara vunnit en trophy. Och det har gjort så att det har varit värt att spela det igen. whatever, okej. Så är det nu 7:45 i klockan. Alltså den här vloggen som sagt var. Jag har inte käkat. Sen jag käkade senast, när var det? Var det klockan 1 eller nej, det var nog vid 2-tiden, va? Ja, så att jag känner mig lite småhungrig nu, så jag ska göra en sån här sallad igen. Den följer jag inte mega sugen på det. Jag har ju yoghurt där och så. Eller en yoghurt köpte jag ju. Jag är lite sugen på yoghurt. Men jag ska ta köttet. Den ligger liksom öppnad i kylen, så att nej, jag känner att nej, det får nog bli den. Och under tiden medan den håller på och steker och medan jag käkar den, så ska jag nog sitta och klippa den här vloggen. Just det måste jag göra så att den är klar, så att när jag vaknar imorgon så är all fokus på min dag helt enkelt, och inte att jag ska sitta vid datorn och hålla på och klippa och skit. By the way, jag ligger nästan på 16 000 prenumeranter på YouTube, yay! Men idag så kan jag förtälja att
saker och ting har börjat gå långsammare. Jag har inte fått lika... Prenumeranterna har inte ökat i samma takt som det har gjort typ sedan en vecka tillbaka nu. Utan det har börjat gå betydligt långsammare nu. Inte betydligt, alltså, jo, ganska mycket långsammare, okej? Okay? Så att, eller, det kan väl få någon rush imorgon eller övermorgon eller på söndag, det vet inte jag. Men nu när det har börjat gå upp i en långsammare takt så... Lutar inte just nu åt i alla fall att jag skulle komma upp till 20 000 den här veckan, okej? Okay? Jag har ju sagt tidigare att jag tror att jag kommer komma upp till typ 18 000. Men nu när det börjar gå långsammare så undrar jag inte om jag kanske bara kommer komma upp till 17 000. Ja, vi får se. Det är ingen big deal. Det har egentligen ingen betydelse. Jag bara satt ett mål i mitt huvud. Men just nu, jag ligger på nästan 16 000. Jag hade åtminstone tyckt att det varit kul att komma upp till... att komma upp till 16 000 idag, det får bli mitt mål för dagen. Men ja, jag ska ju förhoppningsvis inom 2 timmar så ligger jag och sover i min säng, så att jag kanske aldrig får reda på om jag kommer upp till det. Vi kan gå och kolla på datan exakt hur mycket jag ligger på nu, bara för skojs skull. Yes box. Och sen så ska jag gå och lägga mig. Som sagt, jag hoppas att jag... Vad fan hände? Klickar jag på någonting eller? Ja, det gjorde jag. Jag orkar inte filma på datan, jag bara säger högt här vad det ligger på. Jag kollade på datan för en dryg halvtimme sedan och då låg jag på 15 939 prenumeranter. Ska vi se vad som händer, uppdaterar nu. Det här, är inte det här ett jäkligt äckligt ljus? Ja, 15 940 på en halvtimme så har jag bara fått en prenumerant. Alltså det kunde gå 10 minuter innan jag hade fått 10 prenumeranter, så att någonting har hänt. Nej, men det har gått, det går väldigt mycket seger idag har jag märkt en sak kvar. Men kommentarerna fortsätter rulla in flera varje timme i alla fall. Men det är helt okej, alltså så länge som inte saker och ting helt plötsligt börjar rasa nu, att jag förlorar flera hundra prenumeranter tills imorgon till exempel. Det hade ju inte varit så roligt. Men jag ser just nu så ser jag inte någon anledning till att det skulle ha skett. Jag menar, vloggen jag la upp idag, de visar typ en lista här. De 10 senaste videorna jag har lagt upp på YouTube, så gör de en lista här. Och så visar de vad den senaste videon jag har lagt upp, vart den hamnar på listan. Och vloggen jag laddade upp idag ligger på plats nummer 3 av mina 10 senaste videor som jag laddade upp på YouTube. Så att det har gått... betydligt, eller det har gått bra på den. Den har 127 gillningar. Hallå, en vlogg har 127 gillningar. Det är i princip bara utländska kommentarer, så jag vet inte om det är utlänningarna som inte förstår någonting, men de är snälla och bara gillar videon ändå, jag vet inte. Eller så kanske det är några svenskar som kollar, men de kanske inte vågar kommentera. Skitsamma. Ja, men vad händer imorgon då? Ja, då händer faktiskt någonting som jag inte har nämnt eller pratat om. Jag kanske inte ska filma in i köket, det är så stökigt där. Jag ska faktiskt till tandläkaren, det var inte mer spännande än så. Jag har fått en tid där, inte jättesugen på att åka dit egentligen. Jag har inte lust. Men ja, jag får väl göra det då när de har skickat en tid till mig. Jag har sån tandläkare... Men jag har en tandvårdsförsäkring som jag betalar varje år. Jag ska dit imorgon vid 12-tiden någon gång, tror jag. Så jag kommer att ha lite tid för mig själv här då innan jag ska dit. Och sen efteråt, alltså det kommer bara bli mina vanliga rutiner imorgon. Och det känns himla gett. Äta, träna, tv-spel, städa. Yay! Men ja, hoppas att ni har funnit den här videon... eller vloggen underhållande, för då får ni jättegärna klicka på gillasymbolen och följ jättegärna mig på Instagram och TikTok. Jag heter samma sak där, msamast. Och prenumerera jättegärna på min kanal för att inte missa när jag laddar upp nya videoklipp. Ha det nu så bra, så ses vi nästa gång igen. Bye bye!